Nu har stackars gräsklipparen fått vila lite efter det stresstestet vi gjorde här för någon film sedan. När den fick köra i lutning på 37 grader. Den fick köra i riktigt högt tjockt gräs. Även i den här lutningen. Vi hade inte fixat någonting innan så vi riktigt stresstestade. Vi körde igenom veketåg och en och annan sten kom nog i vägen också. Men vi kan ju se här hur det ser ut under. Och det ser ju inte så dåligt ut om du tittar på knivarna. För det här är... jag har inte gjort någonting under så. Utan det är så här knivarna ser ut. Och nu tänkte jag fortsätta att stresstesta den här Luba 2. Och det tänkte jag göra genom att gå in i den ladan här. Och köra den inne i ladan. För en fråga som vi får ofta det är hur fungerar den här under träd? Så jag tänkte här inne i ladan, under plåttaket, som dessutom har solceller på sig och 70 meter till referensantennen, så tänkte jag testa och se om det går att mappa ett område på golvet och se om vi kan köra den sedan utan problem. Det är ju att du får en bättre funktion, eller du får en bra funktion på en sån här slinglös klippare om du har en referensantenn som har ordentligt med fri sikt till satelliterna. Och det är både uppåt och lite åt sidorna så den kan få in så många satelliter som möjligt från alla håll och kanter. Och så använder det som en referens och den antennen sitter ju stilla hela tiden så det blir en referens i närheten här. Och så skickar den då signaler till din klippare som också har en GPS-mottagare här och kan känna av GPS och så använder de två för att hamna rätt. Och sedan så är det ju så att när man kör under träd och så har den ju med sig en referenspunkt där det har varit fri sikt för klipparen också och hjälper till att kunna korrigera. Så har du inte alldeles för jättestora träd och så ska den ju kunna korrigera sig och hitta rätt igen. Och så dessutom så är det ju så att den har kameror och så den kan hitta rätt under träd ändå ganska bra. Men jag tänkte jag skulle köra in, mappa upp eller kartlägga ett område här inne och så får vi se om den kan klippa det sedan. Vi får se om vi kan köra in här över den här tröskeln, eller jag på att säga. Se här. Det är precis att stötfångaren kommer över. Inga problem alls. Det jag tänkte mig att göra här inne i ladan, det är att vi mappar upp en karta. Och då måste området vara minst 5 kvadratmeter. Jag vet inte om jag har fått till det här. Men vi kan väl prova och så kör jag ganska nära de här pinnarna jag har lagt ut på golvet. Man ska ju hålla sig 15 cm ifrån enligt manualen när man kör vid murar och grejer. Och nu är vi ju inne i ladan med plåttak. Det blir ju Faradays bur. Det här ska ju inte fungera. För den som är intresserad av elektronik och så vet ju att Faradays bur ska ju hålla ute signaler helt och hållet om det liksom är metall runt omkring. Och att det blir dåligt eller nästan obefintligt för radiosignal, speciellt om det då är jordat en sån Faradays bur. Jag kör hyfsat nära här i alla fall. Och referensantennen sitter 70 meter bort på andra sidan. Vi är i ena bortre änden av ekonomibyggnaden. Så det är ganska långt bort. Sen är det ju så, man brukar ju trimma gräset vid stenmurar och så. Då gör det ju ingenting om det är 2 centimeter eller 15 centimeter eller vad det nu kan vara. Här går hyfsat långt ut så får vi se om den trillar ner här sedan. Jag lämnade porten öppen för att vara lite snäll. Så att den kan få in några satelliter från det hållet. Men det borde kunna vara så att den får bara från ena hållet och då får lite konstiga signaler. Man vill ju helst ha satelliter från flera håll, olika ställen uppe i luften så att den kan triangulera med flera satelliter. Om vi då stänger bort alla satelliter som är åt det hållet så får man bara
från ena hållet och då blir inte trianguleringen lika bra. Så, då är frågan, kan jag klippa det här området nu som jag har gjort? Och då tänker jag mig att vi ser till att vi har högsta klipphöjden och så finns det ju en variant klippmönster, klipp endast parametervarv, alltså yttervarvet väljer vi. Och då är frågan, kommer den att klara det här området om jag sätter igång och klippa här? Får jag vara beredd att trycka på nödstoppet om det behövs. Det är ju så att när den kommer in under träd och så går den ju även på kameran trots allt. Så den har ju det att få känna av om det är hinder. Men sen kommer den ju förstås att gå utanför om det inte finns något hinder att känna av. Den går ganska långt in. Frågan är om det här blir rätt. Jag kanske kan titta i appen vad den hittar på. Nu var den nog kanske emot där. Det var svårt att säga om det var väldigt nära i alla fall. Ja, den går lite för långt åt det hållet tror jag. Ja, titta, den går lite för långt åt det hållet. Se om den klarar pallen här framme. Ja, det gjorde den. Se om den ramlar ner här nu då. Nej. Och nu går den längre in. Så stresstestet här visar ju att det går, trots att det är plåttak, solceller, 70 meter bort genom väggar till referensantennen, så hittar den någorlunda ändå. Vill man få det bättre, ännu bättre, nu kör den datalänk över RTK. Vill man få ännu bättre position och så, där det är dålig mottagning, så hade jag kunnat köra över wifi så att det finns en datakommunikation över wifi för att nå där det är dålig mottagning till, om det är dålig mottagning till RTK. Sen behöver den ju ha referensantenner att gå på också. Men det här tycker jag visar på att det fungerar att klippa under träd med en Luba 2. Att köra gräsklipparen inne i en lada under plåttak, det är liksom inget rimligt exempel att köra egentligen. Så det blir inte, visst den följde ganska bra men inte helt perfekt. Det här kanske är mer rimligt som ett test. Vi har en ganska stor berså där som har växt upp högt. Där har vi en jättehög kastanj. Och så är det ett par björkar och lönn och grejer här. Flera träd runt omkring. Och ja, här under är det så skuggigt så det växer knappt något gräs överhuvudtaget. Faktiskt, jag kan gå in här och visa att det här är en riktigt stor kastanj. Om man tittar på min hand här i jämförelse med stammen, och den sveper ut långt åt alla håll och kanter. Och trots att solen står, ska vi se, där är solen igen, oj vad den lyser i ögonen, så skuggar den. Och då kan du ju förstå att där under så är det ganska så dåligt med täckningen egentligen för gräsklipparen. Dessutom så här under så har vi
en rhododendronbuske som vi kör ganska långt in där. Men om jag nu gör så här, att jag låter gräsklipparen köra igång och köra parametervarvet här. Vi har den stora kastanjen här. Där borta på taket så har vi referensantennen. Och nu har jag satt igång klipparen att köra yttervarvet här. När klipparen kör yttervarvet här så kommer den gå in under den här rhododendronbusken här som sticker ut. Jag vill minnas att jag körde ganska långt in där. Kommer den ut igen här. Kommer den att gå upp lite här. Svänga upp en liten bit. Nu är vi under kastanjen. Och den klipper som den ska här under. Här är så väldigt nära klippa och så här är inte mycket gräs, men den tar bort det som kommer upp emellan i alla fall. Eller ja, det kommer vissa saker dyker ju upp här. Nu borde den komma här någonstans så småningom. Ska den backa ut så den inte tar det här rotbenet här. Den var och klippte det här lilla hålet här i rotbenet. Så kommer den upp här. Går precis förbi. Så låg den pinnen där för att markera var den skulle komma. Sen går den fram och så kommer den att svänga här nu. Ja, gräsklipparen klipper ju under, precis intill våra komposter och så där under. Och den här versionen, den skymmer ju dessutom RTK-antennen därifrån hit. Och sen så har vi alla de här träden som är här runt omkring som skymmer mot satelliterna här uppe. Men robotklipparen fortsätter att klippa precis som det är tänkt här. Så ja, det fungerar bra att klippa under träd även med Mamotions robotgräsklippare.